Have you tasted these? I don't know, but seriously. I love them. And these are my favorites. These are the best. They taste like, I don't know, they're real candy. And it's protein candy. The fuck? The best thing? They came to Finland. Ska vi se vad de gillar. Maistiaiset proteiinikarkki. Ole hyvä. Hirveetä. On vai? Onko sokerit ja siinä on proteiini? Aika jännä alkumaku on. Koko pussissa on 16 grammaa proteiini. Ei haksumpaa. Okej, proteingodis. Nu ska vi se vad du gillar. Herregud, det är helt jävla gott. Jag vet som normala godisar. Jag är ju helt godisberoende. Socker var gott. Det finns i Finland nu. Man skulle kunna börja till här bara. Inga något socker. 16 gram protein per. Va? Per? What the fuck? Jag vet inte om så äcklig eftersmak heller. Och till nästa pappa. Hej! Han kommer med paket och smakar på proteingodis. Den blåa, gröna. Sockerfritt, men goda. Först men det var inga för sig. Syrligt och gott. Ilman socker, ja. Todella hyvä. Kiitos.